Vad gör du? Vakna ni gatan. Vet du hur man går? Lugna lite, visar du. Man går på sidan. Lugn och fin, som en rullgardin. Jag tappade iPhone med en hull. Nu har jag varit en spricka igen, tror jag. Det gör vi inte. Hej. Här kommer jag. Vad det var för skrik. Jag provar den på väg. Kom en grin. Kommer ut i vägen. Aj!